Jag brukar alltid vilja vara här för att först och främst för att jag tycker det är viktigt. Det är ett sätt att kommunicera ut vårt DNA. Jag tycker det är väldigt roligt med de här onboarding-kurserna och för nyanställda. Jättevärdefullt för dem att träffa varandra. Jättevärdefullt för dem att lära känna Sociativ som företag. Och för oss som företagsledning och representanter för företagsledningen att få träffa våra nya kollegor och lära känna dem. Och få ge en bild av vad Sociativ är för dem. Och jag tycker att det märks att Sociativ faktiskt känns annorlunda mot något av en familj. Jag får ta allt ifrån våra värderingar men också för att höra också vad Sergio tycker och vad vi ska i framtiden. Och inte minst jättekul att träffa många kollegor ute i landet.